I do. Run out of the place! Hello? Hello? Wait a minute. Hello? Hello? You have a guest? Why frantic? Let's go. Thank you.
Borde ju fan kickas nu som vanligt. Waaaario. Yeah.
Nice. Jag antar att du tar det sen. Med tanke på att den där är grå. Nej, jag köper inte DLC, så det är waste of pay. Team came from us. Thank you.
Det, ja. Det, ja. Jep. Jep. Waaaario. Yeah. Vi leder med 2 poäng idag. Yeah, boy. Ja, det här är det. We'll be right back.
Fuck yeah! Jag tänker. Jag tar en hana jag aldrig sett förr. Mm. Vi har köpt en där. Efter mig kom Mårtan, sen Yoshi. Sen kom Wendy och sen... Yeah! Oh yeah! Nu ledde vi stort. Det
ju bara att vänta. Ja. Coola grejer va? Wow! Waaaario. Nej, jag ville skaffa det, men det, typ ingen körde Wii U, så jag bara, fuck it. Vilket gratis med? Men är den PM eller? Det är sant. Yes. Burning, burning, weeping fire. Okay. Ja, vad vill du göra? Jag skulle kunna köpa den senaste, men fast det känns som att det smash. Det är som Steam, jag köper massa spel som jag aldrig spelar. Ska vi köra ett race? Ska vi köra två race? Ska vi köra online? Ska vi köra online? Okej. Väljer jag global eller vad är det? Okej.
Yeah.
2 pers från Panama. Åh, det är en spanjor som heter pappa. Jag har ju spelet boy. Wap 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 wap
Och det är två brassar också. Från Rio. Jag är ju casual, så jag borde inte ens hamna tre. Finns det inte voice chat som man kan snacka med här? Jag vill snacka skit åt dem på nederländska, så det... Ja. Låt säga waka. Thank you.
jag känner glad att vi kör det här spelet på mig nu. Tre amerikaner, tre nederländare, två brassar och en tysk. Ja. Fuck those kids. Hallå? Nej, morsa. Va? Ja, jag vet. Amerikan.
Och nej, en fransos. Oh shit. En fransman. Oh shit. Tre amerikaner. Fucking Americans. Två barn. Turnpike.
Den där Toads Turnpike. I'm using motion controls. Guanajuato. Yeah!
T-Rex fight a bit. Tre amerikaner, två britter, en mexikan, en tysk och en spanjor. Ja, en brittbong. Thank you.
kan det skydda. Men skydda, helvete. Ja. Ja. Nej, man skyller på banan. Det ska man aldrig göra. Norrmän. Två norskar. Helvete! Varför måste de välja random för?
hur? Yeah!
nej! I want to go back. So, next one. I want to drink your blood. Get it, juice. Yeah, I will bara kolla om Street 35 kan inte göra online för mig utan lag. Spel som heter Lost Readers. Jaha, nu laddar jag med en system. Vad är det här? Update system. Ja. Nej, men man behöver inte posta den för att man ska kunna hitta den på Discord. Det är bara att klicka på mig. Sen så klickar man bara live on Twitch så hittar du min profil. I Discord. Behöver jag aldrig, alltså så länge man har Discord behöver man ju aldrig länka sina streams. Det är så bra. Ska starta Steam också. Kan vara bra. Stoppa streamen nu.